Men jag tänkte att vi skulle dela upp det så att vi börjar med att kika på vilka de typiska svårigheterna brukar vara vid MPF. Vad det kan innebära att ha. Och därefter titta på tre grundläggande strategier för att nå självinsikt, hejda impulser och att välja strategi. Och efter pausen som vi tar ungefär 4:10 så ägnar vi sedan de två följande passen åt strategier för några centrala områden. Ja, MPF, ja, det vet ju, det står ju för neuropsykiatrisk funktionsnedsättning. Och funktionsnedsättning, ja, det är ju nedsättning av funktionsförmågan. Funktionshinder däremot beskriver den begränsning som en funktionsnedsättning kan innebära i mötet med olika situationer. Det här betyder ju också att vi kan påverka situationen så att funktionsnedsättningen aldrig blir ett hinder. Och det kan vi göra med hjälp av olika strategier. Och det här med MPF-strategier är att alla blir hjälpta av dem. Det är därför de är så lätta att integrera i skolan till exempel. Alla blir hjälpta. Men för den MPF så är de oftast en förutsättning. De får ta mig som jag är, kan vi höra ibland. Inte minst från våra ungdomar. Och det kan ju ses som ett försvar för rätten att få vara annorlunda. Men det kan också lätt bli en klyscha som man drar till med för att slippa pröva nya saker. Slippa utsätta sig för grejer. Slippa utvecklas. Slippa bli lycklig i förlängningen. Och då är den klyschan ingenting att ha. Då duger den bara till en sak och det är att begränsa oss själva. För att vi ska kunna göra någonting åt våra svårigheter så måste vi först bli medvetna om dem. Den här delen av hjärnan hanterar en massa information hela tiden. Som att planera, koordinera, övervaka, anpassa, fatta beslut, motstå frestelser. Och då förstår vi hur stor inverkan MPF kan ha på livet. För i princip allt passerar den här delen av hjärnan. Det icke-verbala arbetsminnet är det som ger oss förmågan att hålla bilder, lukter, smaker i tanken. Och även sekvenser av intryck. Vilket hjälper oss att utveckla en känsla för tid. Vilket i sin tur utvecklar vår förmåga att planera framåt och blicka bakåt. Med ett svagt, icke-verbalt arbetsminne så kanske vi gör något som vi borde undvika för vi har sett det misslyckas tidigare. Vi stoppar bokstavligen fingrarna i väggen och nej, men nu tänkte du inte, får vi höra av omgivningen. Men sanningen är den att vi inte mindas i tid. Och vi gör bort oss i sociala sammanhang för att vi inte känner igen ansiktsuttryck. Och har vi svårt att se framåt, ja då minskar också chansen för att vi ska invänta någonting som egentligen är bättre för oss. Vi bränner pengarna på en jacka i början av månaden fast vi behöver dem i slutet till hyran. Vi får dåligt konsekvenstänkande. Tjenare stekar, hade du bråttom i morse? Vill du ha lite klädtips som man säger till dig? Gör vår stopprörelsen. Annars hade vi sagt, ja, mina kläder går i alla fall att byta. Till skillnad från din fru. Skolåren för elever med MPF kan ofta utgöra skillnaden mellan ett rikt och kreativt liv eller ett livslångt utanförskap. Och det här ställer stora krav både på skolan men också på varje enskild pedagog. Men att vara lärare till en elev med MPF, det kan också vara så oerhört tacksamt, för man kan åstadkomma en fantastisk skillnad. Hans Asperger skrev för snart 70 år sedan: dessa elever är förvånansvärt känsliga för lärarens personlighet och attityd gentemot dem. Personligheten och attityden. Några grundförutsättningar. En elev med MPF kan förstås vinna mycket på att få rätt stöd och hjälp. Men det frigör mer tid åt själva undervisningen i övrigt. De flesta elever med MPF har ingen diagnos. Och kommer som det ser ut idag heller aldrig någonsin att få en. Men vi kan hjälpa dem i alla fall. Och det är precis som att alla andra fick en regelbok när de var små, men vi blev utan. Och visst var det så. Och när de andra väl hade lärt sig grunderna så fortsatte de att bygga vidare på dem. För det är så som vi tillägger vår social kunskap, att vi bygger vidare på det vi redan har lärt oss. Och när de andra sen hade lärt sig det här hemliga språket, ja, då upptäckte vi i 7-årsåldern att då var vi sedan länge förpassade till landet utanför. Men man kan ju faktiskt lära sig det här hemliga språket i efterhand. Och för att få en bra ingång till ämnet så tror jag att vi döper om det.
För det är så här som de flesta ser på det. Att man samspelar. En kvinna visar upp sin nya klänning för väninnan. Men vad lyxigt, säger väninnan. Nu har ju en klänning till att välja mellan den här. Det tyder ju som vi kan ana att din nya klänning, den är verkligen skitful. Men jag vill inte göra dig ledsen innan hon säger det rakt ut. Men kvinnan med klänningen, hon förstår ju det här. Och vänskapen stärks. Det var en fråga om omtänksamhet. Och egentligen är det ju fullkomligt absurt. Hon blev ljugen rakt upp i ansiktet, genomskådade lögnen och vänskapen stärks. Det kostar att vi får kämpa. Jaha. Vadå? Jag sa bara jaha. Jaha. Vad var det du jobbade med nu igen? Jag är systemutvecklare. Aha. Det låter ju jätteintressant. Berätta. Ja, ska jag säga, det kanske inte är så enkelt att förklara för en som inget begriper, men... Okej, so far so good. Vad gör du då? Är för tidigt att kyssa henne? Statistiken säger att vi tyvärr får sparken oftare än andra. Och ofta byter jobb självmant oftare än andra. Själv är uppe över 30 jobb hittills. Och då kan man fundera på vad kan vi göra för att få det att funka bättre när det gäller jobb. Vi ska väl prata om tidsstrategier. Och tid är ju förstås ett knepigt område om man har dålig tidsuppfattning. Tidsstrategier handlar vanligen om att placera tidsinformationen utanför huvudet så att vi inte behöver förlita oss på arbetsminnet. Och en vanlig fråga vi brukar ställa oss är, vart tar tiden vägen? Men vad vuxna gör annars? Vi sitter där framför tvn och så säger jag, nej men, sådär, då går vi och lägger oss. De har sett att det tar 30 minuter för kroppen att ställa om sig från full stimuli till att man är redo att somna. Och det är få av oss som bor så stort att det tar 30 minuter från tv-soffa till sängen. Kunna gå iväg och ticsa av sig. Skolan brukar vi tala om ticsrum. Grejen är ju egentligen att jag vet att jag har möjlighet att göra det. Det är inte just att göra det, utan jag vet att jag kan göra det om jag skulle vilja. Och det minskar stressen och pressen. Och därmed också oftast ticsen. Men hur ska vi göra då för att komma till rätta med det här? Typiska strategier för att hantera papper genom att sortera med mappar och så funkar dåligt för många av oss. Out of sight, out of mind, återigen. Men vi ska titta närmare på några andra strategier som brukar fungera. Får vi inte en upptäckt och rätt stöd i skolan riskerar att missa såväl skolkunskaper som sociala kunskaper för gott. Många elever med NPF tänker inte på och planerar inte för framtiden och inser därför inte värdet av att göra läxor. Exekutiv dysfunktion kan också göra det svårt att avsluta läxor. Det kan vara lätt att underskatta hur lång tid det tar för många av oss att slutföra läxor. För andra, det kan förstås finnas en mängd olika orsaker till att en elev har problem med läxor. Så varje elev måste förstås utvärderas individuellt. Men exempel på att titta efter, skulle jag säga, kanske framförallt, ligger elevens läxa på oberoende nivå? Det vill säga, är 90% av materialet redan bekant åtminstone för eleven? Eller ligger det på frustrationsnivå, där mindre än 70% är bekant för eleven? Vi har ju tagit upp en del strategier för ordning och reda och tidsplanering, men jag skulle vilja ta upp några ytterligare strategier när det gäller att organisera skolarbetet. Rättvisa betyder inte att alla ska få samma sak, utan att alla ska få vad de behöver. Vad vi har är funktionsnedsättning som kan kräva rättning. Din av syn, min av annat som skymmer vi. Jag får även gåvor av min. Kan du säga detsamma om din? Tack för ikväll.